Hej Youtube. Tre schimpanser sköts ihjäl på Furuviksparken idag. Aporna sköts ihjäl för att djurparken inte hade tillräckligt med sömnampuller. I flera timmar var det stor dramatik efter att fem av djurparkens sju schimpanser rymt från sitt hägn. En fjärde schimpans sköts men klarade sig att få en vård. Hur aporna kunde rymma är fortfarande oklart. Djurparken beklagar det som hänt och ska nu utreda händelsen.